Morgonklippet presenteras av Kalix Maskiner, Nyab, Exentus Biluthyrning och Luleå Hamn. Om vi kikar på det du har på dig just nu, Frida, hur långt har du kommit i påklädnaden? Nu har vi kommit nästan lite mer än halvvägs skulle jag säga. Det är väl bara kombinatet och det är resten kvar. Vad är det man har under alla sina skydd? Ja, det är knäskydd och suspensoar och ja, men det är väl det man har skulle jag säga. Men jag tänker, när du har tagit på de här, jag ser att du har som knutar där längst fram på skridskon för att få någon form av avstånd till benskydden och så vidare. Ja, precis. Det är väl för att få skridskorna sitta fast i benskydden men också ha lite avstånd så man kan få stolpen mellan skridskor och benskydd. Och när man då tar på sig benskydden, vad finns det för grejer som man ska fästa med och så vidare? Ja, det är väl bara de här spännena egentligen. Det har ju med åren blivit mycket mindre än vad det var innan. Mycket enklare att bara liksom sätta fast. Det är väl tre spännen tror jag det är. Så det går ju på bara någon sekund. Mm. Var du med på läderremmarnas tid? Jajamän. hur mycket har det förenklats av att det är som det är nu? Jo, men det är såklart det är skillnad på skydden. Det är en helt annan sak nu. Mycket lättare och smidigare att ta på sig och inga remmar som slår och åker upp. Utan... Det är ju viss utsmyckning på dem. Du har valt björnen och så vidare. Hur mycket sånt har man möjlighet att påverka? Eller är det materialerna som bestämmer sånt? Men det är något jag själv valt vad jag vill ha. Sen har väl någon annan liksom designat dem. Men jag skickar in en skiss lite på vad jag vill ha. Jag vill ändå hålla dem lite clean liksom, men ändå lite färg och logga. Tyckte jag var fräckt. Och kikar man på dina om du lyfter fram ett par, eller ett av dem, så ser man ju att det är lite granskog, va? Ja, exakt. Jag gillar granar. Kanske för att jag heter gran, men jag tycker det är coolt och det speglar lite Norrbotten också. Jag gillar att vara ute i skogen också, så det passar mig helt enkelt. Hur skiljer sig er slipning mot en utespelare slipning? Jag vet inte exakt vad den skiljer, men jag vet att jag har en annan slipning. Men vad Carina gör vet jag inte. Vad har du för slipning? Något speciellt som heter något speciellt inom hockeyvärlden? Jag har samma som Sara. Så skicka vidare frågan. Vi kör goalism. Det innebär att jag kan visa att man har tre olika åkytor på skenan. Alltså en fram, mitt och bak. Så att man ska kunna hitta tyngdpunkten på alla tre ställena. Är det någon speciell åkteknik man behöver ha som målvakt jämfört med utspelare? Jag skulle säga att målvakterna är de som ska ha bäst skridskåkning. Vi rör oss upp och ner och i sidled hela tiden. Så jag tycker skridskåkningen är väldigt viktig för en målvakt. Sen ovanpå det här då har man ett så kallat kombinat. Och det är då man börjar se ut lite mer som en robot. Ja, precis. Skulle du kunna få på dig ditt kombinat? Ja. Och så kan Sara ge oss en liten intro på... vad som skiljer olika kombinator? Vi får ju då en Pro-serie, en PM-kombinat som är det bästa som finns med mest skydd i. Men det finns olika från Vapor till Supreme. Men den här Pro-serien vi har är lite mer förstärkt här kring så att man inte ska få skott på nyckelben och... Att det skjuts igenom i armarna är också väldigt förstärkta, ser vi här. Det ser ut att vara oerhört skyddande i alla fall jämfört med hur det var när jag var ung. Ja, det går inte att jämföra. Då var det ju nästan en tyglapp man hade på sig bara. Så det är klart att det är skillnad. Och man får i regel inte ont av de här. Det är om de träffar lite fel, om de slinker in här över halsen kanske. Men det är... En på 100 skulle jag säga. Så det är sånt man får ta om man får skylla sig själv att man står där. Och sen då, om vi tar handskarna till att börja med. Så har vi alltså en klubbhandske eller stöt. Och sen så har vi en plockhandske. Och ni kör dubbla utrustningar? Ja, det behövs. Det slits igenom helt enkelt när vi tränar så mycket och spelar mycket matcher. Ja, om vi går igenom plocken, kan du förklara för mig vad som utmärker just den här plocken, eller ska du berätta om din kanske? Jag vet bara att jag har valt den att vara lite mjukare. Mm. Sen så just nu har jag inte riktigt fått in det mjuka i det, men det kommer. Det börjar bli lite. Det tar ett tag i alla fall tycker jag med plock och stöt och få den att kännas skön.
Och när man då tar emot ett skott i en viskalaste ficka eller den här, visst finns det lite olika storlekar och så på det också. Man kan, det finns en hel del olika saker man kan välja. Ja, det, man kan göra otroligt mycket med en plock. Man kan ändra vinkeln på den och man kan ha en ficka här istället för två som Frida har, och man kan byta ut nätet till vanliga skridskosnören som Frida har eller vanligt snöre. Så man kan göra en otroligt, alltså man kan göra vad man vill med den. Man kan göra den till mindre, en intand. Och som jag och Frida har, vi har ju små händer, så vi har ju intänder i handsken fast vi har en senior. Och det är någonting man bara kan göra när man beställer PM-grejer. Är det ytan som är det viktiga om man förhåller sig till reglerna? För så att man kan inte ha en superstor håv även om man kanske skulle vilja det. Nej, allting måste vara regelrätt, och det är sådana mått som Bauer har koll på och gör att de kommer lagliga helt enkelt. Det ser ut att vara lite uppdelad där kring pekfingret, så att det är som är tre delar. Ja, vet inte varför, men det har någonting med greppet att göra, tänker jag. Ja, det är för att man håller klubban, jag kan visa. Man håller klubban så här för att få att den inte ska snurra, för om man är så kan den ju snurra runt. Utan här så är den stadig, så det är väl därför man har pekfingret i en egen. Och så har vi maskerna, och de är de som brukar vara som mest liksom uppseendeväckande, ja, skulle jag kunna säga, och som alla är mest intresserade av, framförallt de yngre. Mm. Vad finns det där som skiljer? Menar du på själva modellen? Ja, vi kan gå igenom. Ja, vi tar modellen först. Ja, vi kör ju då en NME10 heter de. Och jag har valt den här. Det finns två olika seniorhjälmar. Men jag valde den här för att jag tycker att den är mycket lättare och passar mitt huvud bättre. För jag har ganska litet huvud också. Och den här finns i tre olika storlekar. Så att jag kan välja den minsta så att den passar mig. Och så finns det ju, vet jag, lite olika kring det här med galler. Mm. Beroende på om man är vuxen eller ungdom och lite annat. Vad har man att välja på? Ja, vi kör ju då käta eftersom vi är över 18. Och då har man ju väldigt stora hål som ni ser. Det går ju in en klubba här i till och med. Men ja, annars är det väl... Kan man ha det här rutiga när man är yngre som det finns. Eller så finns det... liknande sånt här, men då går en extra båge någonstans. Mm. Jag tror att den är här någonstans. Om du skulle gå igenom designen på din mask? Ja, då har jag väl tänkt lite samma som på mina benskydd. Håller den ganska clean, men ändå liksom få med Luleås färger och björnen där då. Sen har jag väl lagt till, som jag säger, från Göteborg. Lite Göteborgsgrejer som symboliserar Göteborg. Och vad är det för något? Ja, vi har... Lisebergsjublet har vi, Älvsborgsbron, sen har vi Gothia Towers där och Balder, eller en god karusell på Liseberg. Sen, ja, det är väl det. Och sen står det Axel där fram då. Nu, vad har vi för grejer på din design? Ja, jag vill ju få en helhet mellan skydden och hjälmen, så det är väl egentligen där. Granarna och så exakt samma streck som på benskydden. Så jag har inte så mycket personligt på min hjälm, utan det är mest för att få helheten med övriga skydd. Jätteviktigt att ha ett bra halsskydd på sig för att skydda halsen. Det är ett oskyddat område som kan göra väldigt ont att få skott på. Så köp bra grejer för att skydda mot skott, men även mot en skena som kan komma upp. Hur är det då på bortaplan? Ni är de som har mest utrustning. Hur får man med sig allting? Ja, det är, vi brukar säga det, ibland ångrar man att man blir målvakt. Det är riktigt jobbigt, men vi har en bag mer än de andra. Det är tungt. Så ni är de starkaste i laget alltså? Ja, de säger det. Nej, ingen aning. Men det blir mycket att bära såklart, men det är det klart värt. Hur funkar annars samarbetet? Jag menar, ni är lagkompisar, men ni är också konkurrenter om vem som ska få stå. Nej, jag tycker det funkar jättebra hittills. Vi stöttar varandra och finns för varandra, för den som står för dagen. Utan vi är ett lag och vi vill alltid vinna, så den som står i mål stöttar vi. Och sen såklart är det konkurrens på träningarna, och så ska det ju vara. När får ni som veta vem som kommer stå? Dagen innan match brukar det vara. Och hur viktigt är det att få veta en sån sak för att kunna förbereda sig?
Väldigt viktigt skulle jag säga. Det handlar ju om liksom mental förberedelse. Man går in inför en match med lite olika tänk. Liksom. Ska man stå så går man in med en liten annan känsla. Liksom. Så det är väldigt viktigt skulle jag säga.